Jag ska ge ett exempel på en funktion så att f av 2 är mindre än 7. Så då tänker jag mig, vad blir mindre än 7 om jag multiplicerar lite termer eller adderar eller vad jag nu gör? Så jag kan ju tänka mig att vi har en 2 här. Sådär. Och så sen så plusser jag på med 4 så blir det 6. Och byter jag ut den här 2 mot ett x så får jag min funktion, då får jag f av. X är lika med X adderat med 4. Sätter jag in en 2 här så blir det 2 plus 4 som är 6. Så där har vi en funktion. Men det finns oändligt många egentligen funktioner som jag kan skriva här, ange här.